Hej och välkommen. Tack för att ni tittar på mig. Idag ska vi studera att skriva ett informellt meddelande och ett informellt brev till kurs C. Okej? Det här är till kurs C för att skriva ett informellt brev. Eller meddelande. Okej, vad betyder informellt? Jag tror alla förstår vad brev betyder, att ni skriver brev. Alla förstår vad meddelande betyder, till exempel meddelande på telefonen, message, eller ja, och ett brev, till exempel ett mail, skicka mail. Men informellt betyder att du skriver till exempel din mamma, din pappa, din kusin, din släkting, din syster, din kompis. Så du kan skoja och skratta och du kan vara dig själv. Det finns informella brev och det finns formella brev. Formella brev betyder till exempel att du skriver till Skatteverket eller Migrationsverket eller till en lärare. Och då måste du skriva rätt och du får inte skoja, du får inte skriva kram, okej? Men till ett formellt brev, du kan slappna av. Du kan skriva mer som du pratar. Okej? Så nu ska vi titta på informellt brev. Lite snabbt på engelska. So today we're gonna look at writing informellt brev. That means a letter that is not formal. Informal letter. So you write it to your friend or your relative. På arabiska اليوم راح نكتب رسالة اللي يسموها informellt يعني رسالة مو شو يسموه يعني مو الفد دائرة أو معلم يعني واحد يقدر يكتب شوية شلون ما كان يعني إلى صديق أوكي سو ذي بريار Vi ska först titta på vad vi måste tänka på när vi ska skriva ett informellt brev. Okej? Vad ska vi tänka på? Så vi tittar här. Okej. Informellt brev eller meddelande. Nummer ett. Ni måste förstå frågan. Okej, ni läser frågan och ni måste förstå frågan. Okej, det är nummer ett. Mycket viktigt. So you have to understand the question. لازم تفهمون السؤال أول شيء أهم شيء. Så ni måste berätta, ni måste skriva rätt information. Rätt information. Nummer två, som jag berättade innan, informellt betyder till din mamma, släkting eller kompis till exempel. Och sen när vi skriver ett brev så måste vi alltid skriva datum uppe till höger. Okej, datum och ort, datum och stad. Men inte om du ska skriva ett meddelande på telefonen. Då skriver du inte datum, okej? Så du skriver datum när du skriver brev eller skickar mail. Sen skriver jag styckeindelning. Styckeindelning betyder att du delar meningarna på olika platser. Så det är inte mening efter mening efter mening efter mening. Nej, du måste tänka till exempel, jag pratar om en sak och jag skriver meningen här. Och sen nästa mening skriver jag om någonting annat. Så jag skriver meningen under. Jag fortsätter inte på samma
samma plats. Så jag delar in det så att det blir ett finare brev. Och man förstår mycket bättre. På engelska, you have to divide the sentences into relevant. So whatever is relevant, you put it in one sentence, and then if you're talking about something else, you put it in another sentence and a space bar underneath. So you divide the sentences. På arabiska, يعني styckeindelning, يعني تقسمون الجمل, يعني مو جملة ورا جملة ورا جملة, لكن تقسموها إذا تحكون عن فد موضوع وبعدين تبدون بموضوع جديد, لازم قسم جديد, يعني تسوون فراغ وتنزلون على الخط اللي تحته. أوكي. Sen måste ni tänka på hälsning. Okay? Så alla förstår att ni skriver datum och sen hälsning som hej eller god morgon, god kväll, god middag. Eller tjena. Tjena betyder också hej. Och sen kan du under hej kan du skriva hur mår du? Och då måste du skriva frågetecken efter hur mår du. Eller hur är läget? Det betyder samma sak. Eller du kan också skriva hoppas att allt är bra med dig. Du kan också skriva jag saknar dig. Du kan också till exempel skriva det var länge sedan vi pratade. Okej, okay? Så det här är bara exempel. Exempel på vad du kan börja brevet med. Okej, okay? Du börjar brevet med de här exemplen. Så till exempel, hej, hur mår du? Jag saknar dig. Det var länge sedan vi pratade. Eller bara, god morgon, hur är läget? Så det här är bara exempel. Och sen, nummer 6, måste ni skriva en inledning. Till inledning betyder att du berättar om dig själv. Så först frågar du hur mår du och sen berättar du själv hur du mår. Allt är bra med mig, jag mår bra till exempel. Det är kort, en inledning. Det är bara att berätta hur jag mår. För jag frågar dig och sen berättar jag hur jag mår. Och sen börjar vi med informationen. Så nummer 7. Skriv informationen. Här måste vi skriva om frågan. Vad säger frågan? Vi måste börja berätta om frågan. Här skriver vi mycket. Och här tänker vi på också styckeindelningen. Så vi delar meningarna. Och sen avslutning. Hur slutar vi brevet? Eller meddelandet? Vi kan säga hoppas att vi ses snart eller hoppas att vi träffas snart. Jag önskar dig en trevlig dag eller ha det så bra eller lycka till med allt. Lycka till med allt. Eller hej då, eller kram, eller puss, eller hälsningar. Okej, okay? Så till exempel om du skriver till Migrationsverket, du kan inte skriva kram, nej, du kan inte skriva puss. Du kan skriva hälsningar eller MVH med vänliga hälsningar, men du skriver inte MVH till din mamma. Nej, du skriver kram eller puss eller hej då eller ja, hälsningar. Och sen skriver du ditt namn. Så du skriver brevet och du skriver ditt namn. Så till exempel om jag skriver ett mail. Jag skriver ett mail till min kompis och sen skriver jag hälsningar Fidra. Okej? Okay? Så de här måste ni tänka på. Först, okej? Okay? När vi ska skriva ett informellt brev. Sen måste vi också tänka på grammatiken. Grammatiken. Och då måste vi, som jag alltid säger till er,
Ni måste tänka på ordföljden. På engelska, how you put the sentences together, that you start with the subject and then the verb. På arabiska, yani tarkib al-jumal lazim tfakrun biha. Till exempel subjekt, verb, objekt, plats, tid. Eller ni kan börja med tid först, så omvänd ordföljd. Tid, verb, subjekt, objekt, plats. Eller ni kan börja med plats först. Mm. Sen nummer 11. Tänk på verben. Vad säger frågan? Ska du skriva i presens? Eller ska du skriva i preteritum? Eller futurum? Eller perfekt, som till exempel jag har ätit. Jag har ätit mat. Eller infinitiv. Jag brukar äta. Eller ja, så ni måste tänka. Eller imperativ, som till exempel ät mat du nu. Mm. Och sen måste ni på kurs C tänka på bisatser. Bisatser. Alltid bra att skriva bisatser. Till exempel eftersom, för att, när, därför att. Det finns många bisatser. Medan. Och konjunktioner, för att det ska bli en bra lång mening. Så att det inte bara kort mening efter kort mening. Så att det är en bra lång mening med ordet och, eller men, eller så. Okej? Okay? Så det måste ni tänka på. Nu ska vi börja skriva ett meddelande. Ett litet kort meddelande. Så meddelande brukar alltid vara kort på telefon. Du skriver inte ett långt, långt, långt. Ja, du kan skriva ett långt meddelande, men ett meddelande brukar vara ganska kort. Okej, så vi tittar på frågan. Till exempel, skriv ett informellt meddelande till någon i din familj. Okej? Så här berättar jag inte vad frågan är. Jag bara säger till er, skriv ett informellt och ni får själv tänka. Så ni kan själv tänka. Så här har jag ett exempel. Hej mamma. Okej, okay, så vi börjar med hälsning. Hej mamma, det är hälsning. Och jag har inte datum. Jag har inte stad, för att det är ett meddelande. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig med att städa idag. Okej. Okay. Så här har vi inte en inledning med hur mår du, jag mår bra. Det är ganska bra om ni skriver det, men vi ska titta på ett exempel när jag skriver det på brevexemplet. Men det här är ett kort exempel, ett meddelande. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig med att städa idag, eftersom min chef vill att jag ska jobba till klockan 8. Jag tror att jag kan hjälpa dig imorgon. Du kan kanske börja före mig om du orkar. Vi ses ikväll. Puss, Fidra. Så här har vi informationen. Jag svarar, jag skriver till min mamma. Och sen har vi avslutningen. Vi ses ikväll. Puss. Och sen mitt namn, Fidra. Okej. Okay. Och det här är ett bra kort meddelande, för att jag har bisats här. Och jag har olika verb. Jag har infinitiv. Jag kan tyvärr inte hjälpa. Så hjälpa är infinitivverbet. Jag kan inte hjälpa dig. Med att städa, det är också infinitiv verb. För att jag kan inte städa idag, eftersom min... Så varför kan jag inte städa idag? Ja, eftersom här har vi en bisats. Eftersom min chef vill att jag ska jobba. Så här har vi verb i infinitiv. Jag ska jobba. Eller ja, det är också futurum. Till klockan 8. Jag tror att jag kan hjälpa dig imorgon.
Du kan kanske börja före mig om du orkar. Så det här är ett litet exempel. Vi ska titta på ett bättre exempel nu, för ni har inte frågan här. Nu ska vi titta på en fråga. Och det här är ett brev, okej? Okay? Här har vi ett bra exempel. Okej, okay. Så nu läser jag frågan. Skriv ett informellt brev till din kompis, okej? Okay? Så jag måste skriva till min kompis och berätta om en maträtt. En maträtt. Vad betyder maträtt? Maträtt betyder till exempel pizza, hamburgare, kyckling. Någonting jag har lagat, okej? Okay? På arabiska äckle. En maträtt du tycker om, okej? Okay? Så jag ska skriva ett informellt brev till min kompis och jag ska tänka på en maträtt som jag tycker om, okej? Okay? Så vi ska börja här. Ah, titta, jag glömde datum här. Jag ska skriva datumet här. Idag är det den första. Idag är det den första februari 2021. Okay. Och sen stad här under. Till exempel Stockholm. Det där jag glömde lite. Okej, okay, så vi börjar med datum och stad. Och sen hälsning, hej Anna. Och sen har vi den här, hur är läget? Och ni får inte glömma frågetecken när det är en fråga. Hur är läget? Jag saknar dig väldigt mycket. Mycket, mycket. Okej. Okay. Så här har vi en hälsning. Och sen har vi en inledning. Allt är bra med mig och min man. Så de här har jag delat in. Jag har gjort styckeindelning. Jag tycker den här är, den pratar om samma information. Så jag har det på en plats. Och sen gör jag... Skriver jag ingenting här och jag hoppar här och jag gör en nästa styckeindelning. Ny information, okej? Okay? Ny information. Jag skriver till dig för att jag vill berätta om en jättegod maträtt som jag lagade förra veckan. Okej? Okay? Så här berättar jag först. Till min kompis varför jag skriver ett mejl. Jag skriver för att jag ska berätta om en jättegod, mycket, mycket god maträtt som jag lagade förra veckan. Och här har vi också, ja. Och sen fortsätter jag. Så varför lagade jag den maten? Ja, det är för att jag bjöd. Vad betyder bjöd? Det betyder jag bjuder i presens. Jag säger hej, varsågod, kom hem till mig. Kom hem till mig. Jag bjöd. Jag bjöd några gäster, några kompisar. Till exempel granngäster. Gäster betyder människor som kommer hem till mig. Jag bjöd några gäster på middag i lördags. De älskade maten. Lite snabbt på engelska. So, how's it going? I miss you a lot. Everything's well with me and my husband. I'm writing to you because I'm gonna tell you about a really delicious food or dish that I cooked last week. I invited some friends for dinner
last Saturday. They loved the food. Lite snabbt på arabiska. Kifik, أنا مشتاقت لك كتير. كل شيء منيح معايا وزوجي. أنا دا أكتب لك لأن أريد أتكلم عن فد أكلة كلش طيبة الذي أنا طبختها الأسبوع الماضي. أنا عزمت كم ضيف على غدا السبت الماضي. هم حبوا الأكل. Okay. Jag lagade, så här pratar jag i preteritum för att det var förra veckan, det var i lördags. Så jag måste berätta alla verb i preteritum. Till exempel bjöd, det är preteritum. Lagade, det är preteritum. Älskade, det är preteritum. Okay? Så jag lagade både betyder två, den och den. Jag lagade både vegetariskt betyder grönsaker, inte kött. Till exempel morot, potatis, broccoli, det är vegetariskt. Jag lagade både vegetariskt och kött. Ja, eftersom jag inte visste är preteritum på vet, jag vet. Eftersom jag inte visste vad de tyckte om. Okej, okay? Tyckte, titta det är preteritum. Den här meningen är mycket bra svenska för att jag använder ordet både. Och jag använder ordet vegetariskt. Det är ett bra, svårt ord. Och jag använder en bisats här. Med bisatsinledaren eftersom. Och här har jag satsadverbial. Okay? Och satsadverbial i en bisats kommer efter subjektet. Okay? Den kommer inte efter verbet. I en huvudsats kommer den efter verbet. Men i en bisats kommer den efter subjektet, okej? Okay? Det är mycket viktigt att ni förstår. Eftersom jag inte visste. Jag kan inte säga eftersom jag visste inte, nej. Eftersom jag inte visste vad de tyckte om. Okej. Okay. Lite snabbt på engelska. So this is a really good sentence. I cooked both vegetarian and meat because I didn't know what they liked. Okay, so it's good sentence because I'm using a bisats and all the verbs are in the past tense. Like, for example, lagade and tyckte om. And it's important you note that the word inte comes after the subject in a bisats. But in a huvudsats, inte comes after the verb. So here it's important. På arabiska, هاي جملة منيحة لأن هنا نستخدم يعني الأفعال كلها بالماضي ونستخدم بيساتس والمهم أنه تشوفون أنه هذا مكتوب أنه أنا طبخت اثنيناتهم يعني خضرة ولحم لأن أنا ما كنت أعرف شنو كان يعجبهم. أوكي فهذه الساتس أدفيربيال اللي أنت تجي بعد الفعل في من نكتب بي ساتس. أوكي نستا ميانين يوغ حكده مكنيف يوغ حكده لكن مورتر potatisar och aubergine. Sedan lagade jag dem i ugnen. Efteråt stekte jag kycklingbitar i chilisås medan grönsakerna var i ugnen. Det här är en bra lång mening. Här berättar jag vad jag gjorde. Jag hackade
och jag berättar vad jag hackade. Jag hackade grönsakerna. Och här börjar jag också med tid först. Sedan lade jag dem i ugnen. Så jag la grönsakerna i ugnen. Efteråt, här är också, vi börjar med tid. Efteråt stekte på stekpanna på spisen. Stekte jag kycklingbitar, små små bitar. I chilisås samtidigt som grönsakerna var i ugnen. Okej, nästa mening. Det var enkelt, gott och tog kort tid att göra. It was easy, delicious and took a very short time to make. كان لذيذ, عفوا كان سهل لذيذ واخذ وقت قصير انه واحد يسوي هذا الشيء. Okay, så hela den informationen är i ett stycke, för jag berättar om samma information. Men här, nästa, jag hoppar lite för det är ny information. Det är inte om hur jag lagar maten. Här säger jag, jag rekommenderar. Det är ett bra ord. Jag rekommenderar maträtten till dig. Vad betyder rekommenderar? Rekommenderar betyder att jag tycker att maten är mycket bra. Och jag säger till dig, du måste tro på mig, den är mycket bra. Den är mycket god, du måste göra den. Så det är mycket bra om du gör den. Jag rekommenderar maträtten till dig. Och kan också tipsa. Tipsa betyder jag ger dig exempel och jag ger dig hjälp. Så här, det här ordet är mycket bra också. Rekommenderar och tipsa. Tips är presens. Tipsa är infinitiv. För att vi har hjälpverbet kan. Jag kan tipsa. Jag kan hjälpa. Jag kan tipsa om andra maträtter. Och sen nästa sats. Nästa del. Du kan ringa mig om du behöver hjälp. Okej? Okay? Och sen sista har vi en avslutning. Ha en fantastisk dag. En fantastisk, det är ett bra ord. Det betyder en mycket, mycket bra dag. Och sen kram, Fidra. Så, okej. Okay. Nu ska jag läsa den till er. Mitt informella brev. Okej, nu ska jag läsa den. Hej Anna, hur är läget? Jag saknar dig väldigt mycket. Allt är bra med mig och min man. Jag skriver till dig för att jag vill berätta om en jättegod maträtt som jag lagade förra veckan. Jag bjöd några gäster på middag i lördags. De älskade maten. Jag lagade både vegetariskt och kött eftersom jag inte visste vad de tyckte om. Jag hackade lökar, morötter, potatisar och aubergine. Sen la jag dem i ugnen. Efteråt stekte jag kycklingbitar i chilisås medan grönsakerna var i ugnen. Ordet medan på engelska är meanwhile och på arabiska endama. Okej. Det var enkelt, gott och tog kort tid att göra. Jag rekommenderar maträtten till dig och kan också tipsa om andra maträtter. Du kan ringa mig om du behöver hjälp.
Ha en fantastisk dag. Kram, Vidra. Så. Okej. Så det var mitt informella brev. Jag ska se nästa gång så kanske jag skriver ett formellt brev. Ett brev till exempel Migrationsverket. Kanske. Jag får tänka vad jag ska göra för video. Men jag hoppas att ni förstår. Jag försöker att inte prata mycket engelska och arabiska. Jag vet att några skriver till mig. De säger att det är mycket tråkigt. Men jag vill hjälpa alla och jag vill att alla ska förstå. Så ni kan vänta lite när jag pratar engelska och arabiska. Jag ska prata snabbt. Okej. Glöm inte att ni kan prenumerera eller subscribe eller på arabiska tishtarkun i min YouTube-kanal och titta på alla videor. Jag har videor på tala, jag har videor på skriva till kurs B också. Jag har mycket grammatik på verb och olika saker. Okej, ni får ha en trevlig kväll. Vi ses, hej då!